Svenska modellen Farzan Atari som är på bilderna framför oss, som suttit fängslad där i 2,5 år. I maj 2013 greps han utanför lyxhotellet Armani i Dubai med 21 gram kokain i fickan. Men fan, rappa sig ut ett livstidsstraff i Mellanöstern, kan de förklara det? Det var i maj 2013 som han greps i utanför lyxhotellet Armani som ligger i Dubai, och då hade han på sig 21 gram kokain i fickan. Och sen ska han ha erkänt att han har haft drogerna på sig, men också uppgett då att han varken använt dem eller skulle sälja dem. I maj 2013 så vände allting för Farzan, för att han blev tagen utanför lyxhotellet Armani som ligger i Burj Khalifa, som är världens högsta byggnad, med 21 gram kokain. Tja, mitt namn är Anis Dondemina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Tjurda! Vart fan är mitt munspel? Det är så här är det. Idag är ingen vanlig dag, idag är en ledsen dag. För att munspelet har gjort sitt. Munspelet har gått vidare och vi har hittat en ersättare. Tanken var att vi skulle uppgradera till ett Supreme munspel, men jag hittade inget. Men det här var det närmaste jag kunde komma. Supreme, från och med nu, i majoriteten av mina videos i början, ska vi göra entré. Och varje gång så ska vi ha en låt som ni ska få gissa på. Dagens gissa-låt kommer nu. Skriv i kommentarerna vilken låt ni tror det här är. Hej mina damer och herrar! Fan vad kul att ni är tillbaka på kanalen! Idag ska vi göra något speciellt, någonting som jag har velat göra väldigt länge men inte hittat tiden till. Och det är att berätta en historia om en svensk modell som lyckades bli dödsdömd i min gamla hemstad Dubai. Och det är en sjuk jävla historia om hur han gick från att dödsdömd till frisläppt genom att skriva en låt. Och jag kommer visa allting, jag kommer förklara allting. Jag sitter hela dagen och gjort research för den här videon. Och det är bara en så jävla sjuk historia. Det är bara så här, det är ett jävla äventyr. Och jag tänkte berätta för er lite vad som har hänt och hur det gick till och sådär. Innan vi gör det så vill jag bara säga det att om du inte har prenumererat på kanalen, gör gärna det. Det här är video nummer 2 från kontoret. Och det är fortfarande i uppbyggnadsfas, jag har en kontorstour på väg. Jag måste bara få bukt på allting, ta reda på, såhär, jag lär mig nytt om all ny utrustning varje dag. Allt från belysning till ljud och så här. Men det kommer! Fram tills dess också, följ mig på Instagram, med Anis Donomina. Anis Donomina på Twitter. Och vill ni se mig vara riktigt dum i huvudet så finns jag på TikTok också. Jag ska berätta en historia. En historia som handlar om Farzan Atari. Den svenska modellen som åkte till Dubai, precis som jag, för att jaga drömmen. Skillnaden är att han vart dödsdömd. Och innan vi faktiskt går in i historien och allt som hänt, så vill jag bara säga, tryck på like. Kan vi få 10 000 fucking likes så hade jag blivit jätteglad. Farzan var en modell som hade jobbat med alla typ lyxmärken och plåtats för omslag på tidningar och massa så här. Alltså han var bra på det han gjorde. Och åkte till Dubai för att jobba med event och fortsätta modella. Och man kollar på bilder på han, så finns det liksom bilder på han och Maradona, Carmen Electra, Sofia Vergara, Gerald Butler. Och där kan jag relatera, för att när man är där och driftar Dubai så vill man ju såklart visa dem det hemma att det faktiskt går bra. Så då är det lätt hänt att man tar mycket bilder med kändisar. Jag vet inte hur bra det gick för honom, men han fick då se ut som att det gick väldigt bra. Men i maj 2013 så vände allting för Farzan. För att han blev tagen utanför lyxhotellet Armani som ligger i Burj Khalifa, som är världens högsta byggnad, med 21 gram kokain. I maj 2013 greps han utanför lyxhotellet Armani i Dubai med 21 gram kokain i fickan. Han dömdes först till döden. Och för er som inte har koll på hur regler och lagar funkar i Dubai när det kommer till droger, så är det kan leda till dödsstraff. De är alltså stenhårda. För att ni ska få lite perspektiv, jag bodde i Dubai i 2 år, var ute och festade 3-4 kvällar i veckan och lyckades aldrig se några droger. Du kan inte missa kokainet om du går på Stureplan idag. Så det är en jävla skillnad. Det är liksom på den nivån att om vi var liksom ett stort gäng som alltid hängde när vi gick ut och festade, och det var en person som vi hängde med som vi fick höra förtärde narkotika, och då tog alla vi avstånd från honom. För det är liksom, det var inte värt att dö för. Det är till och med på den nivån att jag hörde när jag bodde där att alltså poliser betalar folk
för att plantera droger hemma hos folk så de kan gå och basta dem, alltså ta dem på bargärning för att sen öka liksom rank som polis i Dubai. Jag vet inte hur mycket av det som är sant av det sista jag berättade, men det var sådana rövarhistorier som man fick höra, och man fick höra om folk som liksom blev legit dödsdömda. Så att när Farzan den 13 maj blev tagen med 21 gram kokain så bådade det ju inte gott för dem. Tvärtom så hade han skitit i det blå skåpet ganska duktigt. När de grep honom vid Burj Khalifa, då sa Farzan till polisen att han erkände att han skulle ha det här kokainet för att sälja det. I ett senare skede sen så drog han tillbaks det erkännandet, påstod att deras arrest inte var laglig, och han sa att han hade de här drogerna för eget bruk. Egentligen, så polisen i Dubai hade blivit tipsad av någon om att han hade knark i sin lägenhet. Dock så påstod de att det inte var kokain som det han torskade med. Men det var inte det de hade tipsat om. Men de hade tipsat om någon annan drog. Men den drogen hade de också hittat i hans lägenhet. Så att jag tror den här killen hade lite knarkproblem, även om man påstår sig vara oskyldig. Och lite längre fram i rätten sen försökte de säga det, att de försökte använda faktumet att han har ett klint register, alltså att han är aldrig åkt fast för någonting, för att han ska få ett lindrigare straff. I ett senare skede så berättade han också att han hade skrivit på ett avtal, men han visste inte vad det var han skrev på, och det visade sig att det han skrev på, det var faktiskt ett erkännande. Så han erkände egentligen först, sen drog han tillbaks sitt erkännande och sa att han skulle ha knarket till sig själv, och sen så påstod han att han skrev på ett papper som var hans medgivande utan att han visste om det. Och i 8 månader fick han sitta fängslad innan han ens fick en dom. Och när man sitter häktad i Dubai, då sitter man med alla andra som är dömda. Det är inte som att de har ett extra mysigt fängelse för de som inte har blivit dömda än, för de kan ju faktiskt teoretiskt sett vara oskyldiga. Utan de sätter alla under ett och samma tak. Och det finns en intervju från Aftonbladet och Expressen, jag vet inte om det var Aftonbladet eller Expressen, som jag ska spela upp nu, där han berättar lite om hur, liksom, vad det var för förhållanden och vad det var för miljö han fick stå ut med. Vi har en kort intervju med den här modellen som vi ska spela upp här. De tre senaste dagarna så fick vi en timmes friluft. Alltså folk som inte har ens dömts till någonting. Alltså innan du ens har din rättegång så... Jag var ju i fängelse 8 månader innan ens jag dömdes till någonting. Och samma folk som inte har ens dömt någonting är tillsammans på samma ställe med alla de kriminella som har redan dömts någonting. Plus att det finns människor med transferable disease som AIDS, hepatit och andra sjukdomar som kan överföras. Vi är alla på samma ställe. Alltså det är jättemycket åk och knivshuggningar och sånt där här. Vissa har ju blivit också så våldtagna och sånt, men lyckligtvis till hittills har jag undvikit det. Men jag känner faran och känslan finns inne i mig varje dag, självklart. Att det kan kan det hända någonting. Ja, en tuff tillvaro som väntade kan man nog slå fast. Intervjun gjord av Oskar Forsberg. 8 månader efter det här, efter att han satt där och väntade på sin dom, så kom domen. Och i det, hur det funkar i Dubai när det kommer till alltså dödsstraff och livstid och så här. Det är 3 domare, som jag har förstått det, jag kan ha fel här, men som jag har förstått det så är det 3 domare som avgör. Och 2 utav de här 3 domarna ville döma Farzan till livstid. Han hade tur att det var en tredje som kände att det räckte med livstid. Det sjuka var att jag läste i någon artikel att den här domaren hade sagt att livstid och dödsstraff i Dubai är typ samma sak. Och jag vet inte, jag tror inte det är helt omöjligt med tanke på om man kollar på hur han berättar om hans liksom hans upplevelse där. Efter att ha suttit 8 månader häktad bland alla dårar så har han lyckats överleva och inte bli knivhuggen, smittad eller våldtagen. Så kommer hans dom. Han döms till livstidsfängelse. Som sagt var det 2 av 3 domare som ville ge en dödsstraff. Men den 3:e domaren räddade väl hans liv egentligen. Genom att säga att det räcker med livstid. Efter det här så gick ju de här då, han och hans advokater, med en ny advokat nu till hovrätten, om man säger så. Där de överklagar det här. Och i hovrätten så lyckades de få ner det här straffet till 10 år.
Och 10 år för 21 gram koks är riktigt sjukt. Jag vet inte vad straffet för det är i Sverige. Om det är någon som vet det, kommentera gärna där nere. Men det är inte 10 år bland mördare och andra drogtrafikanter. Eller vad det är. Och här, mina damer och herrar, blir den här historien jävligt intressant. Och varför ska jag förklara för er. Om vi summerar lite vad som har hänt. Okay? Han har torskat med 21 gram koks. Han har blivit nästintill dödsdömd men klarat sig på livstid. Han har sedan överklagat det här till hovrätten och lyckats komma ner till 10 års straff. 10 år är ett fängelse i Dubai. Och här någonstans så fick Farzan Attari en genialisk idé. Han fick idén att han ska skriva en låt tillägnad till Mohammed bin al-Rashid al-Maktoum. Och han är Dubais, han är sheiken i Dubai, han är liksom härskare. Jag vet inte riktigt vad rätt term för det är, men det är han som bestämmer. Han älskar sig själv mer än vad jag älskar mig själv. Det är helt sjukt. Han har billboards på sig själv längs med alla motorvägar. Det är lag på att i alla hotellobbys måste du ha en tavla på honom. Han syns överallt och han är väldigt... men han är också väldigt omtyckt av sitt folk. Men han skrev en rapplåt till den här Dubai-regeraren. Eller jag vet inte fan vad ordet är ens. Men han som bestämmer i Dubai. Och den här låten heter Save My Life. Och ja, det är lika sjukt som det låter. Han skrev en rapplåt till sheiken i Dubai i hopp om att bli benådad och få åka hem till Sverige. Och jag tänkte att vi ska lyssna på den här låten, för den finns på YouTube. Och så ska vi reagera på den, för vi brukar ändå reagera på hiphop på den här kanalen. Så jag tänkte att vi ska lyssna på den tillsammans och se vad är det som egentligen krävs för att du ska få slippa sitta livstid i ett fängelse i Dubai. Så att, nu ska jag faktiskt sluta prata, men jag kommer förmodligen som vanligt prata ganska mycket. Vi trycker play och så kollar vi på vad det här är. Save my life, save my life. I need your forgiveness, I'm asking... Ah, där är han! Mr. Al-Maktoum! Han ser ut som en har riktigt stadiga ögonbryn, den här personen alltså. For your kindness, save my life, save my life. I need your forgiveness, I'm asking you your highness. Dear your highness, appreciate a lot for taking your time to read my letter. I wanted to express my feelings, my thoughts. I hope this way you understand me better. I'm a young man with a good soul and heart. I came to Dubai to work really hard. Love this city already from the start. So much greatness, truly a work of art. In this short time, you created so much. Everything perfection with a special touch. A future city undescribable in words that set the example for the whole wide world. I came to Dubai as a hard working dreamer to reach the top like Burj Khalifa. After 2 years, I was living in the tower. So happy, full of positive power. Save my life. Alltså, han gör ju jävligt rätt i att slicka Mr. Al-Maktoums äschle för att ta sig hem levande. I came to create a future so bright. Music, fashion, entertainment is my life. Sadly, some wrong friends came along. A jealousy and obsession here is too strong. Slowly I started moving away from my path. Just det, han sa också att han blev lurad av sin kompis. Och det var därför han hade kokain på sig. Wrong direction was the aftermath. Found myself stuck in this fake friend's bubble, surrounded by people that only leech trouble. I didn't know it could affect me so bad, so I looked the other way instead of being mad. I really want you to know I didn't use drugs. I always said no, no matter where I was. Okej, alltså, så här. Den här storyn är så fucking sjuk. Vem fan rappar sig ut ett livstidsstraff i Mellanöstern? Kan de förklara det för mig? What the fuck? Men med hjälp av en vakt som jobbar på fängelset och med hjälp av lite vänner i Sverige så lyckades han få ut den här inspelningen som han spelade in på en mobil i fängelset till Sverige, där de sen lyckades redigera ihop hela grejen och få ut det på YouTube. Och på så sätt så lyckades de nå Dubais härskare Mohammed bin Rashid al-Maktoum med det här klippet. Och han ska tydligen ha blivit rörd av det här klippet. Jag tycker det här fortfarande, jag fattar ingenting. Det här är det sjukaste jag
sagt eller hört eller whatever, what the fuck. Så att han sa, khalas, you can go home. Han bara, det är lugnt. Stick härifrån, kom inte tillbaks. det är så sjukt. Snacka om ett äventyr. Nej, så tyckte du bara att ta över världen. Sluta med att jag får bli dödsdömd och sen rappa mig därifrån. När han sen kom hem så stod Expressen såklart och väntade på honom på Arlanda. Och det finns lite klipp från det som jag ska spela upp. Det ser ut ungefär så här. Farsan, Robert Börjesson, Expressen TV. Farsan. Hej, välkommen till Sverige. Tack, tack. Farsan, hur känns det nu? Va? Alltså, jag har drömt om de här sekunderna 2 år och 7 månader. Berätta när du såg Shiva första gången. Alltså jag har sett den här scenen varje dag. Förlåt. Ta all tid du behöver. Så fort jag har mått dåligt och det har varit någonting som inte funkat så. Så jag har bara blundat i ögonen och tänkt på de här sekunderna när jag kommer hit och hon springer och kramar mig. Hur kändes det när du fick beskedet att du skulle få komma hem? Jag har inte kunnat, alltså, det känns fortfarande overkligt. För så, jag sover, vaknar, sen sover jag igen och vaknar igen så att jag är här. Då kommer jag tro på det. Just nu känns det allting var helt overkligt. Och idag så lever Faraz ett vanligt liv. Han sitter i juryn för persiska talang, tror jag. Och han gör sin grej. Dock är det lite intressant hur det här alltid kommer följa med honom nu. Han kommer alltid vara den där modellen i Dubai som torskar med massa koks. Jag såg en bild där han var med... Han tog en bild med den svenska prinsessan, jag vet inte vilken av dem. Men liksom direkt så var headlinen, här är prinsessan med drogsmugglaren från Dubai, eller något sånt. Det var något sånt, så negativt. Så det här kommer han få ta med sig resten av livet, men han ska ju vara glad att han lever. Och jag hoppas någonstans att ni tyckte det här var intressant som en historia att berätta. Det finns inte fler Dubai stories jag har som är riktigt sjuka. Är det så att ni vill ha fler såna här, kommentera där nere. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på din klocka så ni får notifikationer. Följ mig på Instagram, @anisdondemina. Dondemina på Snapchat. Följ mig på Twitter, det är fett skön. Och TikTok, det är ännu skönare. Tack för all kärlek! Tack för all support och vi ses när vi ses, motherfuckers. Hej, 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 honey.